Jag går min egen väg, hoppas att det leder mig rätt. Jag skriver ner och rapporterar så du ser vad jag sett. Make some noise once again. Du är jävligt sepe. Du har förfärligt leende. Du har den skabbigaste munnen i hiphopbranschen sen Old Dirty Bastard levde. När du spelar tuff så ser du ut som en OG Mowgli. Det gick bra när du hade vänner, men nu går det lite sämre, Joey. I huset så har vi Awkward som Disaster och ni har varsitt namn på samma språk. För det ena är pinsamt och det andra är katastrof. Ni energi i ruset. Jag dödar som heroinsprutet. River ner er hårda fasad. Berlinmuren! Så jag loggade in på din profil där du försöker snacka som svarta. Men ironiskt nog såg att din farsa var med i en Facebookgrupp som hette om den svenska fanan gör dig obekväm ska hjälpa dig att packa. Mina punchlines gör battles till klassiker som Michael och Thriller. Sen har vi Cyclone här som Ison när hans lines kommer för allt han har är fillers. Som inte fyller någon funktion. Det här att jag skulle egentligen möta Henry Bowers idag. Jag hade börjat skriva bars. Men han hyrde in en billig polack för att göra jobbet och då blir det inte lika bra. Han såg några snubbar som sniffar koks från bordet som fan. Så han kom fram och sa, är jag softa brorsan, jag kan ta dubbelt så många. Så la han ganska stor lina på bordet och de typ, skojar du för fan. Han gjorde bara, och hela bordet försvann. Sluta se ut som du var kapabel till att skada mig. Innan Batten frågade han om han fick ta på mig, jag bara, okej. Nu har du kollat snett på dig. Pendel är sån som lägger märken på den här nivån. Tju, jag är rappare. Kan skriva en kärlekslåt. Jag slickar fitta som en rassbåt. Antingen så blir hon inte särskilt bra. Låt mig.